Tjena, det är Vinja och välkomna till ett nytt Kanto SMP-avsnitt. Sist bestämde sig staden för att gå ner i Spindelgrottan efter kraften hört ropt inifrån. Väl nere i Spindelgrottan hittade stadens gamla medborgare Martin Bum och Gluten tillsammans med Hips som hade sprungit bort sig. Staden hittade även en portal till en annan dimension. Och vad som hände härnäst får vi se nu. Guld! Guld! Åh, oh, guld! Guld! Jävlar! Wow! Guld. Nice! Guld här och ännu mer guld! Jag ser någon benskonstruktion där borta. Vad är det där? Det vill jag se på. Vad är det för mark där borta? Vad är det här? Är det också ben? Som... Va? Kolla, det är ju ben där om en typ en stor varelse någonting. Oh, man vet aldrig vad som finns här. Okej, men det är ben här i marken också, kolla. Jag kan, ja. Vad fan är det då? Det ja, oh, ben i marken. Ben. Här. Jag undrar vad det här är för någonting. Tack. Är det där ben? Jag tror det. Oj! Du hade ju massa såna här blocks i din kista förut. Ja. Och det var de här, ja. Ja. Ja, men det var det jag sa. Jag hittade de här i övervärlden. Eller vad vi var innan, eller vad fan du menar ställe. Att den här världen är linkad med våran? Det vet jag inte, jag såg typ någon annan svart konstruktion med såna här utanför, jag tyckte det såg häftigt ut. Du eller, Sheriff Kanto, så har ju Lind här varit kriminell i en annan dimension också. Han kanske känner till den här dimensionen. Ja, så här, han har varit här och snutt de här blocken. Det kan vara någonting. Oj, hallå, Borg. Alltså, konspiration mot mig. Det är så mycket. Visste du? Håller en shotgun upp med om jag har fel. Okej. Jäklar vad du gick i försvarsnacken. Nej. Vi tar det lugnt. Livet lite för långt. Åh, akta er då ni. Nej, ramla inte ner där. Det känns lite farligt att springa. Åh, hoppa inte ner här heller. Wow! Hoppa inte ner där. Jävla dämpfär. Okej, den som prankar någon får 10 guld. Prank! Du kan inte säga det efter! Ja, inte nog med det, du lyckades ju inte ens, hon trillades i. Oh my god! Vad var det där? Vad var det där? What? Vad hände? Vad var det där? De sköt en jävla kanonkula på mig bara. Vad fan? Det bara sprängdes från... Ja. Vad fan är det här? En svart vägg. Jag vet inte hur mycket beror det. Åh, hjälp! Sheriffen! Akta nu, akta! Akta! Jag är död! Nej! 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 Wow! Jag är tillbaka! Shit! Den fungerar här. Ja. Han var död, sen blev han inte död. Ska vi gå ner här, eller vad händer? Ja, det är ju massor av där det. Hallå. Akta magma-kubbarna där nere. Wow! Oh, hey. Varför är jag här? Var det någon Janne här med en byxa? Oh my god. Okay. Var det någon som hittade någon säl, skatt? Eller alltså, grejer? Eller? Säl. Skatter? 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 Vad var det i kistan i mitten? Var det någon, vem var det som tog... Eller var det någonting där? Är det någon som har tagit den kistan i mitten? Jag såg en på... Jag såg ingenting i den. Jag tror det var sheriffen. Kanto som tog den. Vart är sheriffen nu? Sprang sheriffen iväg med sig själv? Tog han skatten och stack. Alltså. Var är den andra? Det är en korrupt sheriff vi har att göra med, eller? Jag är fan om jag är inte korrupt. Sluta snacka skit. Du menar den andra sheriffen? Den andra sheriffen. Den korrupta sheriffen. Exakt. Du är den okorrupta. Han är här. Han är här ju. Var det han? Ja. Jag menar en annan sheriff som jag kände för länge sedan. Som... Jaha, jag har du menar han Harald, du vet. Ja, Harald. Harald sheriffen. Harald. Nej, du skojar med honom. Fortsätt det. Va? Men vad fan, ni lovar att jag skulle komma hem till min egna värld? Wow! Nej! Oh my god! Skjuta ner dem!
Mankis kompis! Vad är det här för värld? Ja. Är det inte trevligt att komma fram till denna världen liksom? Efter att ha suttit fast. Oh my god. Jag förväntar mig ett zoo med sälar. Och så ser man den här skiten. Åh god, nej! Sheriffen har fått stryk där nere. Är sheriffen där nere? Tjup. Nu jävlar ska jag rädda han här nu. Oh, där är han. Sheriffa ner honom. Bra, sheriffen! Heja, sheriffen! Wait, kan jag inte bara göra så här? Jo. My savior. Jävlar, Lind! Nej, stackars sheriffen. Vad händer med sheriffen? Sheriffen gick ledsen härifrån. Han gjorde något heroiskt. Det var sista dagen vi såg sheriffen. Nej. Jag följ Lind. Stöst går först. Nu måste vi fan hem. Vad händer? Lind går sist. Jag gillar det. Jag tar bra. Om du inte vill ha mig då så kan jag väl gå hem då. Du får ner mig från alla kanter som finns. Jag har aldrig varit med om något liknande. Men du Mats, jag har skrivit upp dig på dödslistan över casualty. Ska jag radera nu när du faktiskt lever eller? Ja, du står på min dödslista också. Eller jag menar... Jag vill... Vilka? Vem sa det? Vem sa det? Det är Lind, jag tror alla tänkte det. Gud, vad har du egentligen varit ute i grann? Marken! Herre min skapare. Är det så här den riktiga världen ser ut? Ja, det blir fest på saloonen alltså. Oj då, jävlar. Oj då. Hej, välkomna! Wow, what? Oj. Det här är något helt nytt. Wow! Okej, I can dig with this. Nu skakar det gubbknäna här. Hej, yo! Hadderaj. Så det ni säger är att den personen som tog vårat hem ska vi betala för att bo hos. Jag tror vi kan göra upp en deal. Han löser 2 sesh av gratis till er, tycker jag. Eller permanent bo. Men han kallar mig minst 2 sesh. Men du tog deras hus. Minst 2 sesh. Minst 2 sesh gratis till dem. Är det drama här? Okej då, fan. Okej. Ni får ett rum. Men det finns bara ett rum ledigt så ni måste sova tillsammans. Ja, men du, det är vi vana vid. Vi måste också sova på varandra. Så rummet som är ledigt är den här. Och just nu finns bara en säng här så ni får nog lägga era kroppar på varandra. Ja, det är vi vana vid. Det var ju synd att vi inte tog med vår extra säng som vi hade nere i sälgrottan. Jag har faktiskt en extra säng, tror jag. Så jag kan okej, nog ta hur mycket den. Kostar en sån då? Ja, ska ni betala för? Ni kan ju få betala för den om ni vill. Alltså det är... Jag menar, ja, antingen kan vi betala eller så kan vi berätta för alla att du snodde vårt hem. Jag ska gå och hämta sängen. Jag kommer alldeles strax. Det här kan vi använda. Det var funkar när alla redan vet om. Det var väldigt bra placerat den där sängen alltså. Nej, vänta, vi gillar att ligga skavfötter. Ja. Det vet jag. Nu har du fått för den då faktiskt. Jag tror jag skulle vilja påstå att det där är godkänt avstånd. Ja, det är så kan vi likväl, om vi ska ha ett sådär, kan vi likväl ha ett sådär. Ja, kolla vad fint vi kommer bo här. Vi kommer inreda här och det kommer bli jättevackert. Ja, och sen kan det också hända att ni kanske råkar vakna av att det är liksom en arena precis bredvid här där man fightas i dörren. Men, ja, det är väl lite, ni sover väl igenom sånt eller? Tja kompisar. Hej, vad gör ni för kriminella grejer nu? Vill ni vara med? Okay, nu delar du med. Sure. Right. Ni missade det, men basically... Okej, nu ska vi se. Ingen lyssnar, right?
Nej, förutom hela staden som inte var hit. Ingenting. Du kör polisstyrkan. Jo. Vad händer här? Sus. Hibs, vi har hört att du är hemlös. Jajamän. Varför har du inget hem? Om du är hemlös, så skaffar du inte bara ett hem. Det är olagligt att vara hemlös. Nej, men jag tänkte skaffa ett hem, tror jag. Okej. Så vi har förlorat allt vi äger. Och alla våra resurser, alla guldmynt vi hade. Och vi måste alltså börja om från noll nu. Ja. Yep. På grund utav... Nej, det är på grund av mig! Du skulle se hur ert hus var från början. Det var helt sönderslitet, höll på att falla isär och allting. Och när jag frågade om det så var borgmästaren bara, ah, det håller ändå på att falla isär så du kan få det. Men vi hade ju byggt det så hemtrevligt. Oh. Wait, var det... Nytt fast byggt dåligt. Designval skulle jag kalla det faktiskt. Spindelnät som hänger där. Det är konstant Halloween-tema på vårt hus, var det? Då får ni snacka med borgmästaren. Ha det så bra! Hej då! Tag på en bit papper så hade vi kunnat ändra väldigt mycket här i stan. Hej! Fint väder vi har! Ja, det är vi. Absolut. Absolut ingenting som skulle kunna störta dig och din salong överhuvudtaget. Fan, det är ju skitbra. Jag var lite rädd av att ni skulle göra det, men nu har ni verkligen så här försäkrat mig om att det inte kommer bli så. Okay. Nej, precis. Fan, tack så mycket alltså. Ni kan få lite, lite sånt här för det. Tjena. Tack så mycket. Ha det så bra. Okej. Det jag skriver är... Vänta. Jag måste fundera lite på vad exakt det jag skriver. Den person som skriver under detta avtal lämnar härmed över alla sina rikedomar, all mark och eventuella byggnader. Vilka byggnader lämnar man över? Hallå? Jo. Din ryggrad har gått åt söder. Åh, hej! Ja. Hej! Ah, hej. Vi ger varandra lite massage här inne för att vi försökte ju lyfta upp varandra från spindelgrottan förut. Och då, så vi har lite ont in. Okej, jag satt bara på dasset och tänkte jag bara höra det lite grann. Okej. Men det är det. Avtal går inte att bryta. Hallå? Är någon där? Som tycker jag hörde något. Hej! Vi kände att vi liksom hade kommit lite på fel fot här när vi faktiskt kom hit. Så vi vill liksom erkänna... Vi tänkte ta... Om du skulle... Borgmästaren Lerner. Vi tänkte, skulle vi kunna ta ett litet möte? Vi bara så här... Liksom hej med fan. Slå saker på rätt fot. Aj. Jag tänkte så här va, Marre, eller hur? Men vad fan är det Marre? Vad heter du? Jag har bara gått på vad han säger. Vad heter Marcus? Ja, förlåt Marre. Vad fan? Vi tänkte att vi, när vi kom tillbaka här och så här, oj Marre har tagit salongen och lite så här. Det blev ju lite, vi startade lite grann på fel fot. Så vi tänkte bara, som ett tecken på att vi inte hyser något agg mot dig eller sådana grejer så tänkte jag att vi bara kan slå pennan i pappret och liksom skriva ner så här att du, vi ger det här till dig va? Så behöver det inte bli någon mera gnäll i stan och så. Jävlar. Läs den här. Men... Fan, är ni dåliga med kastar? Läs den här och sen se så att det stämmer. Men vi kommer behöva ha den där tillbaka för det där originalet. Så den du har där kommer vi signera. Och så kommer du få en kopia på den där som du ska få signera sen. Okay? Så den där som du håller i där. Du kan läsa högt vad som står. Vänta. Den person som skriver under detta avtal får ta del av all mark och ägodelar som tidigare ägts av någon annan om denna person inte längre fanns då när det inte fanns. Precis. Och det är världens sämsta kontrakt. Jävla dumskalle som skriver detta. Men det betyder inte så mycket. Det är liksom, alltså det betyder massor, förlåt. Det betyder massor. Det betyder att vi liksom erkänner att du har den här. Okej? Okay? Så det där är kontrakt. Du som skriver kontraktet får ta det här för att vi inte var här. Det är där det står helt enkelt. Mm. Om du kan kasta tillbaka den där
till mig. Så ska jag bara läsa igenom den. Så ska vi se. Yes. Ja, precis. Och sen så tar du och skriver under den här som är en rent utav kopia. Det är lite svårt att kopiera så här nu. Vi har inte riktigt tekniken. Så det står, det är bara signera rakt av på den där. Men den har inte en sida. Nej, men alltså den sidan, det är bara så här appendix. Det är liksom, det står ingenting där. Det är bara bilder och så på. Du behöver inte se bilderna, nakenbilder. Eller alltså på, alltså du behöver inte, de behöver inte kolla på. Okej, ska jag signera den här, sorry? Yes, det är bara signera. Rakt av. Så. Bra. Perfekt. Kan du ge den till mig? Kan... Yes. Ah, okej, okay, här. Ska jag kolla så att allt står rätt till här. Så. Ja. Ja. Vad då? Står det fel? Det kanske blir något tryckfel. Kan jag få se? Ja. Vad... Det är någonting som har blivit lite fel här. Det här var inte planen, vad fan. vad är det som blev fel här? Det här, han har ju mixtrat med kontraktet. Han har ju fucking ompennat om den här. Jag visste att vi inte skulle ha skrivit det med blyerts. Men det såg ut att byta. Det var enkelt. Okej. Vad gör vi nu då? Ja, då var det klart. Då var kontakt. Ja. Ah. Gött. Alltså jag äger detta nu då? Nice. Ja. Nej, va? Nej. Vadå? Så står det väl inte kontrakt? Ja, men det var ju det som kontraktet var till. Så att... Skiten. Bränn skiten. Vi måste bränna skiten. Nej, men det... jag har lite bråttom här. Min son. Det är min son. Han är ett stort fan. Så tack för autografen. Ja, men... Vad ska vi göra med den här? Vad fan? Hela märkliga snubbar där. Vad alltså. Det som hände precis? Vad hände? De ville att jag skulle skriva på ett kontrakt som gjorde att jag skulle äga byggnaden så det inte kunde bli något tjafs liksom, i staden. Ja. Men av någon anledning så ångrar de sig liksom. Ah. Alltså jag tycker ju att allt det här ansvaret egentligen faller i borgmästarens händer. För att jag frågade om jag fick det här stället och borgmästaren sa ja. Så jag menar... God damn it. Ja, borgmästaren, kan vi få en kommentar på det? Ingen kommentar. Ja, det var inte mycket. Nej, det var inte mycket. Nej. Av en kommentar när han hade ingen kommentar. Nej, men borgmästare, jag har alltid folk som skriver tal till dem. Jag har ingen... kan du skriva tal till mig? Ja. Har du en ghostwriter? Alltså? Borgmästaren menade att han tar inte ansvar av någonting här. Vem har då ansvaret? Det är mycket bättre än mitt huvud. Marcus, ja? Skulle vi kunna snacka med dig privat lite snabbt? Ja, sure. Ja, så det såg ju ganska legit ut det där kontraktet. Men alltså, du menar att de gav er ett kontrakt om att jag ger bort allting? Men, vi ser väl vem som har skrivit på som den. Ni har skrivit. Ja, det står ju godkänt på Marcus här. Och de kallar ju bara dig för Marre. Så. Men det här betyder väl bara att jag äger marken? Vänta, får se på den här. Ja. För det står ju att den personen som... Om denna personen inte längre fanns då när det inte fanns. Vem fan har skrivit det här? Det är det jag menar. Nu tyckte jag att detta lät som ett legit kontrakt. Alltså. Jag ska försöka fatta vad det står på det här. Det borde inte gillas om folk inte ska fatta vad fan det står här. Nej, jag fattar inte heller. Den person som skriver under detta smart, okay? Avtal får ta del av all mark och ägodelar som tidigare ägts av någon annan. Om denna personen inte längre fanns då när det inte fanns. Ska vi be dem förklara kontraktet? Vi kan ju be dem förklara vad fan det är som står här. Hej! Ah, tja! Jaha, du levde. Ja, du står ju bara där liksom. Ja, jag står och beundrar träd. Okay. Jag vill gärna ändå att alla gissar vad fan det är som faktiskt står på. Okej, säg ett skämt! Alltså kontraktet. Ja. Precis. Och den man kan tydligt se där är att Marcus har bekräftat det här. Och så är det signerat av Martin Bum och Globbe.
Ja. Mm. Och då får jag allt erat. Nej. Ja. Nej, nej, nej. Nej, nej, nej. Men det var precis det jag sa! Du verkar ha glömt en viktig detalj att vi var här. Du var inte här. För 2 sekunder sedan. Vilket innebär att vi äger talonen. Men det var... Wow! Vill ni själva läsa kontraktet? Inte ens borgmästaren förstår ett kontrakt. Det kan inte gillas. Hit med, ska läsa högt. Läs nu. Förklara här nu så här. Det märks att vi har scenen också. Scenen sa ju. Den person som skriver under detta avtal får ta del av all mark och ägodelar som tidigare ägs av någon annan, i detta fallet då Marcus. Om denna person inte längre fanns då, när det inte fanns. Och det har Marcus godkänt och det är underskrivet av mig och Martin Bum. Vilket innebär att vi får dem. När vi visar kontraktet för er. Vilka var här? Jag och Mattimum. Vem var inte här? Marre. Ja, jag tycker att borgmästaren har sista talan i detta. Gå upp där, du har kontraktet. Ja, borgmästaren. Ja, borgmästaren. Du får ta det här valet. Får jag inte ens diskutera med min höger hand? Ja, okej. Ja, vi får gå och diskutera. Den högra handen bara, du får ta det här valet. Okej, Marcus, vad skulle du vilja hända nu liksom? Mm. Vad skulle du vilja ha hänt? Alltså det är antingen förlora allting jag äger och kämpat för hela mitt liv. Eller inte. Mm. Så att det känns ju som att ni borde ju förstå min sida för det här myntet liksom. Ja. Alltså de vill kompromissa, eller vi lyckades få dem att vilja kompromissa istället för att vilja ta över allting. De nöjer sig helt med att få rent guld och permanent boende där de bor nu, gratis. Att det är två rent guld? Ja, mm-hmm. Och att de bor kvar där de bor kvar, gratis. Fan, det är lugnt ju. Det hade de bara kunnat fråga mig egentligen tidigare. Ja, men då så. De vill lösa detta problemet. Alltså, vad fan? Ja, jag har ju till och med gett alla mina ägodelar till Kia bara för att ifall de skulle få mina saker så skulle de inte fått mina saker för Kia äger nu. Så jag menar, jag var beredd. Okej, vi har pratat med alla parter involverade i denna disputen angående huset och marken och businessen och allt möjligt skit. Och vi kommer fram till en kompromiss som alla parter har gått med på. Där Marcus ska betala 2 stycken rent guld för att ha byggt på deras före detta mark. Och även erbjuda permanent boende på Marcus Inn. Mm. Ja då! Så ja! Yes! Taget! Så riktigt! Nej, ni vet, sikta mot stjärnorna, nå trätopparna vet ni. Jajamän. Ja, men vänta, jag har en till dispyt att fixa. Du Kia, kan du ge tillbaka mina grejer? Kia? Det var väl en bra deal, eller? Kia? Rent guld, vet du hur svårt det är att få tag på det, eller? Kia, du har alla mina pengar. Och jag ska bara gå till mitt spa. Skott. Hej då! Är du okej att betala lite senare?